Ja, vänta. Kör! Kommer redan. Ja, perfekt. Det här är vårt lilla crib, mitt och Johan Östlings poddcrib kan man säga. Eller crib, liten studio har det här. Allting är det ju. Det är här vi spelar in och vår podcast och det är här vi hittar på roliga grejer. Här sitter jag, där sitter du. Ja. Och ja, vi repar här. Vi har som bakom det borta har man, kan man titta ut i replokalsdelen där så brukar vi repa. Har vi instrument och sånt där. Men vi kan vara här lite kanske. Du, kaffe luktar det gött här. Du, jag drog på kaffe. Ja. Vi har alltid kaffe när vi ses. Det är en sån grej. Idag ska vi spela in en podcast och repa på en låt. En låt på värmländska. Roligt nog. Det brukar vi inte göra. Det är så här nu har vi liksom möjlighet att spela in lite musik och så där som man har velat gjort i 25 år typ. Eller aldrig fått möjlighet med förut. Men nu har vi möjligheten faktiskt. Och det känns både konstigt, och men man får ju passa på. Så är det, tack. Kolla, team cup. Vi dricker alltid kaffe. Det var det första vi skaffade när vi började flytta in här i lokalen. Ja, Björn är väldigt noga med att kaffe ska drickas ur vita muggar. Han har gått någon kurs som han lärt sig att man måste göra för att smaka kaffe bättre. Men det har vi ju inte tagit fasta på i det här gänget direkt. Bra. Nej, men man kan ju dricka först ur den här så kan man ta en vit sen. Nej, det gör inget. Vi visar runt lite nu, Björn. Ja, vi behöver inte sitta med det där. Ja, men börja du då, så kan vi visa vad har vi. Nu ska vi visa vad vi har för kul grejer. Lokal. Häng med. Jag får igång. Jazztrummor. Här är det lagret. Man ska ju ha ett lager. Så här har vi grejer som vi har på lager då. Ja, så här då. Gamla grejer och nyare grejer. Ouppackade grejer och inpackade grejer. Ja, det är bra isolering här inne. Hej! Hej! Rocktrummor! Kaffebryggarbänken. Dansbandstrummor! Grejer. Blandat. Det är väl de vi har, va? Ja. Vi har ju andra grejer också. Här har vi gitarrgrejer, skitsvåra grejer som vi vet inte riktigt vad det är, men det är, ja, ni ser ju, det är ju en komplett grej. Crib här är ju. Ja. Olika. Här är gitarren som jag ska ha sen och använda när vi repar. Vi ska väl repa snart, Johan. Ja, det ska vi ju. Ja, det är klart vi ska. Faktum är att vi ska faktiskt repa in en låt. Eller vi kan den lite grann. Johan har skrivit den. Den heter Humlehavet. Och är på värmländska då. Så den ska vi repa på lite idag. Och så ska vi köra en podcasting innan vi går härifrån. Så vi har väl... Ja, vi har några timmar framför oss här, kan man säga. Ja, jag skulle säga en och en halv. Men det är nog lite mer kanske. Ja, jag ska hämta mitt kaffe också. Bra. Nu gör vi en seglats på Humlehavet och hittar till vårt eget Samarkand. Där skrålar vi med vacker klang i glaset utan att lämna törre land. Och när vi runger din nösång får du gärna hoppa på. När vi gör en seglats på Humlehavet kan jag löva att det går. Från visa ord jag betackar mig, de passar inte här. Kävelen kan nog de allihop, men viskar om det där. Oj. Och här finns gott om förnödenheter, det är bara att hoppa på. Och göttanen är just det jag får, fast kvällen gjort mig trött. Nu gör vi en seglats på Humlehavet och hittar till vårt eget Samarkand. Där skrålar vi med vacker klang i glaset utan att lämna torra land. Och när vi runger in ösor får du gärna hoppa på. När vi gör en seglats på Humlehavet kan jag lova att det går. Funkar. Ja, det blir skitbra, men då ska man bara ha lite olika dynamik i... Ja, men vi får köra... Då ska jag ligga så här hela vägen. Ja, ljus liksom. Eller? Ja, det blir nästan som en mandolin. Men det är svårt att spela när vi bara två. Jag har mandolin med. Ja, men jag vill fatta grejen. Jag tänkte om vi ska spela in den och så. Ja. Då ligger den sån hela tiden så. Nästan, åh, sole mio! Ja, men jag är skitnöjd. Lite törr gitarr kanske. Ja, blöta ner lite. Jag tror att det här kommer vi fixa bra. Jag tror tonarten kändes bra, va? Jag tror det. Ja, men det där blir... Vad bra låt det här, tycker jag.
funkar. Kul. Vi spelar in Fem i topp nummer 80. 3, 4, 5 någonstans. Vi gör det. Ett avsnitt. Det blir bra. Ja. Gött. Okej. Då rullar bandet. Där är vi igång. Härligt. Hej, du kära lyssnare och välkommen till podcastingen, podcasting five to top eller fem i topp som jag brukar säga också. Här kommer Johan Östling också. Välkommen Johan, för en applåd här i den här maskinen som jag har. Det här är alltså fem i topplistan där vi listar upp fem saker av vad som helst. Det kan vara, ja, det kan vara vad som helst. Vi har haft fem i topp sinnen, vi har haft fem i topp träd, svenska träd. Fiskar, vet jag. Fem i topp insjöfiskar vi har haft. Och det är jag som listar upp dem och du vet inte vad vi har. Nej, och men idag har jag tagit med en extra rolig grej. Va? Jaha. Det är en air freshener. Ja, det kan vi behöva här inne. Ja, det kan vi behöva i det här instängda rummet. Och det är Spring Garden som doft. Spring Garden as a doft. Effektiv luftförbättring. Eller effektiv luftförbedring. Strunt samma. Du tog inte med glasögon helt enkelt. Nej, det gjorde han inte. Det tar jag med nästa gång av Fem i topp. Som sagt, välkommen du kära lyssnare till Fem i topp. Här kör vi igång och vi börjar naturligtvis som vanligt med fikat. Och det är Johan som har hand om fikat. Johan, vad har vi för fika idag? Idag har vi... Vi ska fantisera fram ett fika. Nej, men vi ska tänka på de som inte fikar. De som vill fika men inte har någon fika. Det är, ska vi låtsas? Vi kör kaffe. Vi får köra väntkaffe. Och airfreshner. Ska vi prova? Och ta, vi gör så här. Vi tar airfreshern. Ja. Sniffar in oss ordentligt. Mm. Och så dricker du kaffe direkt på det. För du vet att doft och smak hör ihop. Ja, vet. Ja. Det här kan bli riktigt vidrigt. Ja, ska du börja då? Don't try this at home. No. Okej, är du med? Okej, ja. Nej, till mig eller? Ja, kör nu. Ja. Så, och så, lukta. Fy fan, det var som sist. Fy fan, det var som Resorbo muffins. Ja. Vilken konst att du kom där på datorn. Ja, men du, vad fan, jag känner ju doft. Jag behöver inte liksom inhalera mer. Nej, det var väldigt roligt. Okej. Det var inget för mig, var det inte heller. Johan, nu kör vi igång vårt 83:e avsnitt av Fem i topp. Håll i hatten, här kommer det här, är du beredd? Ja. Den här veckan är det Fem i topp. 5-5 Johan, det var en härlig tävling idag. Men du, nu är det slut för idag. Ja. Och som vanligt så är det du som avslutar podcastingen. Ja. Och du får det till tonerna av den här låten idag. Åh, vad ljuvligt. Tack du som har lyssnat på Fem i topp idag. Ett riktigt härligt och varmt, mysigt försommarnummer. Och ta väl hand om dig nu så ökar ju sannolikheten på allvar att vi ses och hörs igen nästa vecka. Hej då! Tack också till Ticketmaster, glömde vi säga. Ja, just det. Ja. Ska du säga det i den här? Vill du säga det igen? Vill du ha dem hela? Ja, vi tar hela igen. Okej. Okej. 5-5 alltså Johan. Ja. Härligt. Rolig tävling idag. Mycket. Men nu är det slut och det är dags för dig att avsluta programmet. Precis som vanligt. Precis. Vi gör det till tonerna av den här låten. Åh, så ljuvligt. Kära lyssnare, du som har lyssnat och hängt med oss även den här veckan. Vi har haft mycket trevligt tillsammans med dig i vårsolen som sticker in genom studiofönstret här. Och Björn och jag är så stolta över att du lyssnar. Så ta väl hand om dig så ökar ju sannolikheten för att vi hörs igen nästa vecka. Och tack också till Ticketmaster som har hängt med oss just idag. Hej då! Hej då! Ja! Yeah!